Kumla kom nu så gärna. Han byggde Kumla öken fort, allt upp på Närkeslätten. Torsten bygger fort och väl, allmänheten gläds med sken åt Torsten. Torsten var en radikal, en på 30-talet. Hönor, kackar, tuppar gav, radikal är galet. Muren gjordes 7 mil hög, till ögat se dig bög på Torsten. Vården den är hemskt human, spara icke slösa. Fångar sköts av bara fan, utav arbetslösa. Radikaler blir väl män, gamla gudar duger än.